LVMH, Airbus, AXA och Volkswagen. I dagens EFN-marknad så blir det fokus på den tyska och den franska aktiemarknaden. Jetzt los, c'est parti! Och vi säger välkommen till dagens gäst. Det är Carl Lantz. Du är analytiker på ekonomisajten Placera. Det stämmer. Tack så mycket. Hur står det till? Mycket bra, tack. Härligt. Du, idag så ska vi ta en liten titt på den tyska och franska aktiemarknaden. Hur kommer det sig att du har så bra koll på dem? Ja, men det är ju, jag är ju intresserad av Europa generellt och europeiska aktiebolag då specifikt och kanske ännu mer specifikt de franska och tyska börserna. Ja. Och det är lite intressant för att Frankrike och Tyskland, om man går väldigt långt tillbaka, så var det ju ett land under Karl den store på 800-talet. Och banden mellan de här länderna är väldigt starka fortfarande. Okay. Och kanske mycket starkare än vad man tror att de är när man bara tittar på den utifrån. Politiskt eller även vissa bolag eller så här, liksom, hur ser det banden ut? Även bolagsmässigt, ja. Men också politiskt kan man säga. Du har ju till exempel då, om vi ska gå in på en politisk fråga som handlar om kärnkraften, då, att Tyskland lägger ner kärnkraften. Men Tyskland lägger ner kärnkraften för att de vet att Frankrike har väldigt, väldigt mycket kärnkraftsel. Så att man har då långa avtal med fransk kärnkraftsel istället. Så att, bara ett exempel på hur djupa banden är, och särskilt då efter andra världskriget då, har de fördjupats mycket. Vi ska först ta en generell titt på de här marknaderna. Vi kan börja med den franska som här illustreras av CAC 40. Hoppas man säger så. Ja. Vilket då är Frankrikes huvudsakliga aktieindex. Det består av 40 aktier som är noterade på Parisbörsen. Vi ser utvecklingen här. Vad säger du om den? Ja, vi ser då att den har försvagats lite grann efter sommaren här. Och det beror då framförallt på att lyxbolagen har gått lite svagare. Mm. Så att, men vi är uppe ungefär 6-7% på året. Just det. Lite starkare än i Sverige. Alltså. För lyxbolagen utgör en stor del. Vi kan kolla på en lista över storleken då, på bolagen på Parisbörsen. Och då ser man i topp där. Då ser vi LVMH i topp. Det är ungefär 12% av index. Då. Men du har ju L'Oréal, Hermès. Mm. Du har Essilor Luxottica till exempel. Du har Kering är med också. Så att, man säger ju att Europa har ju ingen riktig techsektor, men vi har en lyxsektor istället. Just det. Och den är framförallt noterad på Parisbörsen faktiskt. Mm. Men att de är så stora, hur går det för dem nu då när konjunkturen är på väg ner och folk kanske håller mer i pengarna här när räntorna går upp och så där? Man kan säga att det är lite olika. De här allra bredaste bolagen som har flera delar av lyxsektorn, de märker väl av svagheter i vissa delar. Men om du tar ett bolag som Hermès till exempel, som är verkligen yppersta lyxsegmentet. De märker inte av så mycket. Om vi tar ett bolag som inte är noterat här, som Ferrari till exempel. De märker inte heller av någon vikande konjunktur, för deras kunder är så otroligt köpstarka. Okej, för de berör sig kanske inte i samma utsträckning. Det ska gå väldigt, väldigt långt innan de berörs av det. Just det. Och så ska vi ta en titt på den tyska marknaden också. DAX 40, det tyska aktieindexet med säte i Frankfurt. Och det visar då det kapitaliserade genomsnittet av aktiekurserna för de 40 största bolagen i Tyskland. Ja, och det vi ser här då är att trots att sammansättningen är ganska annorlunda av bolagen så rör de sig väldigt lika. Och en faktor som ligger bakom det här, det är ju att både de franska lyxbolagen och de tyska biltillverkarna är väldigt stor del av tyska aktieindex. De är väldigt exponerade mot den kinesiska marknaden. Okej. Som i sin tur också går ganska knackigt för tillfället. Just det. Ja, vi har en lista även då på storleken på bolagen i Tyskland. Här ser vi då att det man brukar kalla för Europas största techbolag är det som väger tyngst, nämligen SAP. Det är ungefär 10% av index. Men sen därefter kommer då mycket biltillverkare och kemiindustri framförallt, som också har stor exponering mot Kina. Då. Mm. Men du, låt oss zooma in på några av de här bolagen då som du har valt ut. Vi kan börja med Parisbörsen. Där har du valt ut bland annat LVMH, som jag var inne på tidigare. Det står ju för Louis Vuitton Moët Hennessy, ett av världens största företag inom lyxproduktbranschen. Ja, det är ungefär 75 märken idag faktiskt, lyxvarumärken. Mm. Och det är intressant hur det här uppstod då. Det var Bernard Arnault som ärvde sin pappas byggföretag faktiskt på 1980-talet. Och som sen hade en idé om att jag ska använda och göra om det här bolaget till ett lyxkonglomerat istället. Så att successivt köpa upp lyxmärken. Mm. Och det har varit väldigt, väldigt framgångsrikt kan man säga. Det som händer just nu då är ju att man har haft en otrolig högkonjunktur under lång tid. Och du börjar märka av en avmattning
i takt med räntehöjningarna. Särskilt i USA märker man av en avmattning. Man växer i princip ingenting i USA. Nej. Och samtidigt går ju då Kina, där tillväxten normalt sett har varit starkast, där växer man inte lika starkt längre. Nej. Och särskilt svagt går ju då den delen som säljer alkohol för LVM just nu. Så att man börjar märka konjunkturavmattning, och det har ju också speglats i aktiekursen här de senaste månaderna faktiskt. Mm. Och du sa 75 då olika varumärken eller bolag då som sköts, de sköts lite autonomt där. Ja, precis, det gör de. Sen har man ju en man går in och styr dem och alltså man ungefär som ett riskkapitalbolag gör, att man hittar nya försäljningskanaler och jobbar med prishöjningar och gör dem mer exklusiva. Mm. Du ser nu till exempel när LVMHs riskkapitalbolag gick in i Birkenstock som tillverkar då sandaler i Tyskland. Det är då sandaler som inte är så här jätte, eller normalt sett inte har sett som något modemärke egentligen tidigare. Men nu jobbar man då med och gör det mycket mer exklusivt. Okay. Och bär de här sandalerna. Mm. Och det har man då gjort med massa olika typer av märken. Till exempel Rimowa är ett sånt märke som man har jobbat med de sista 15 åren. Som tillverkar väskor. Då. Mm. Okay. Och höjt priserna ganska mycket. Ja. Mm. Vi kan gå vidare. Du har ju också valt flygplanstillverkaren Airbus. Också på Parisbörsen. Vad säger du om det bolaget? Ja, men Airbus är ju väldigt intressant för att de har så enormt stor orderbok. De har över 8000 plan då på order. Så att om du kommer till Airbus nu som flygbolag och säger att jag vill ha en A350 till exempel, en widebody plan, då får du vänta till en bra bit in på 2030-talet. Okay. Och det är för att man har då, efter pandemin, man drog ner produktionen väldigt mycket i samband med pandemin, och man har inte lyckats dra igång produktionen igen i den omfattning som man vill då. Mm. Är det därför kursen har gått så pass bra senaste året här? Ja, det är det ju. Och sen en annan sak som gynnar då Airbus är ju att Boeing går väldigt, eller har haft problem med kvaliteten då på sina flygplan. Mm. Både 737 Max och 787 Dreamliner då. Och särskilt den här 737 Max hade ju två stycken haverier då, som var väldigt i samband med att den släpptes modellen, och den fick till och med stanna på marken då ett par år för att få nya certifieringar och så. Just det. Det var ju inte kvalitetsproblem då i första hand, men det har ändå dragit ner Boeings attraktivitet lite grann. Och aktiekurs kanske? Också aktiekurs också, såklart. Ja. Mm. Men Airbus ser ju väldigt, väldigt bra ut. Som sagt, fulla orderböcker fram till 2030-talet. Då. Och sen någonstans 2035 har man en målbild att man ska komma med vätgasdrivna flygplan. Det kanske är lite tidigt. Det får vi väl se. Det brukar alltid vara lite för optimistiskt, sådana prognoser. Okej. Okay. Men då pratar vi alltså om om man då kan tanka dem med grön vätgas, då har vi alltså ett flyg som inte släpper ut någon koldioxid. Ja, är det flygplanens svar på elbilar? Det skulle man kunna säga faktiskt. Och i övergångsperioden då så kommer man att jobba med något som heter SAF, Sustainable Aviation Fuel, som då, där man blandar in då grönt flygbränsle i planen och gör det lite miljövänligare att flyga. Men du sa att under pandemin så hade de dragit ner på verksamheten och hade inte riktigt kunnat få igång den på samma sätt efteråt. Ja, det är att man flygplan har ju så enormt, det är så enormt många delar till ett flygplan, och de har så enormt många underleverantörer. Så de här leveranskedjorna kollapsade ju då i princip i samband med pandemin. Och att bara bygga upp det igen, det har man faktiskt inte lyckats med ännu då. Utan ja, okay. Man vill komma upp i ungefär 75 plan per månad. Ja. Nu ligger man någonstans kanske runt 50-60. Jag tänker att orderstocken ändå är så pass stor här nu, så att det kanske finns en idé att satsa på att bygga upp. Ja, man försöker med alla medel tror jag att få upp igång det här. Men nu är planen någonstans 2025-2026 då att man kan ska upp i det här. Mm. Men det är så långa ledtider helt enkelt. Vi kan ta det sista bolaget som du har valt här från Parisbörsen. Det är AXA. Och det är inte det svenska varumärket ägt av Lantmännen här, utan ett franskt multinationellt försäkrings- och investmentbolag. Exakt. Det som är intressant med AXA, det är en sån här typisk utdelningsaktie då. Det som är intressant med AXA just nu, det är ju att man har renodlat verksamheten. Man har sålt av mindre lönsamma delar i Asien och Östeuropa. Och framförallt är det olycksfallsförsäkringar och livförsäkringar då man säljer. Och man har fått igenom prishöjningar senaste året. Mm. Samtidigt då så handlas man till rabatt jämfört med tyska Allianz. Då, som det är antingen AXA eller Allianz som är Europas största försäkringsbolag. Just nu tror jag det är Allianz som är störst, med lite marginal. Och sen har vi Zürich också då, som man konkurrerar mot på schweiziska börsen. Mm.
Men vad delar de ut då ungefär? Jag tyckte aktiekursen är de har lite sidled här. Nu har de ungefär en direktavkastning på 6%. Ja. Så att det är en hög direktavkastning. Plus att då värderingen är lägre än konkurrenterna. Så att, vad ska man säga, det här är ett klassiskt ett bolag som ska ligga i en utdelningsportfölj. Och med tiden då kanske värderingen kommer ikapp Allianz eller Zürich då. All right. Ska vi ta och titta på den tyska marknaden då, lite specifika bolag där som du har valt ut. Det handlar om Frankfurtbörsen. Vi börjar med Münchener Rück, eller vad är hela namnet? Münchener Rück Versicherungsgesellschaft. Precis så. Det här är då världens största återförsäkringsbolag. Just det. Så att det är alltså dit försäkringsbolagen går för att sprida sina risker kan man säga. Mm-hmm. Och det intressanta med Münchener Rück Versicherungsgesellschaft är ju att de har funnits så länge. De har grundades på 1880-talet. Och sen det var det enda försäkringsbolag som överlevde den stora jordbävningen i San Francisco 1906. När 80% av San Francisco låg i ruiner då. Så det var deras claim to fame kan man säga. Ja. Och sen dess har de då ett otroligt track record när det gäller utdelning och aktieåterköp. De har inte ställt in en aktieutdelning sedan 1970. Plus att man gör aktieåterköp. Och senaste året har man också lyckats få igenom bra prishöjningar. Man har bra balansräkning, man har en stark ledning. Allting ser jättebra ut. Okay. Och nu har aktien stigit en del då i år. Så att värderingen då har ju gått upp såklart, men det är fortfarande ingen jättehög värdering på det. Just det. Och Munich Re, som det också kallas. Ja, det är det engelska kortnamnet då, kan man säga. Ja. Och både de och AXA är ju verksamma inom finanssektorn, kanske man kan säga. Hur intressanta är de om du jämför med till exempel svenska banker idag? Jag skulle ju säga svenska banker som betydligt mer hög risk i så fall, med tanke på deras extremt stora exponering mot bolånesektorn. Mm. Om vi skulle få betydande prisfall till exempel. Så de här försäkringsbolagen har ju mycket, mycket större riskspridning i så fall. Ja. Så att ett betydligt säkrare bett än svenska banker. Att de fortsatte dela ut även under pandemin här, Munich Re. Det är ja. Ändå många som inte gjorde det. Exakt. Det visar deras starka balansräkning. Sen har vi kanske ett lite mer känt bolag, åtminstone här hemma i Sverige. Nämligen den tyska fordonstillverkaren Volkswagen. Hur går det för dem egentligen? Det går lite hackigt för dem. Neråt, kan man säga. Ser man här. Ja, de har ju straffats något enormt då på börsen. Och aktien handlas till P3,4 tror jag, det var det senaste. Så att det är oerhört sällsynt att man ser bolag som är så lågt värderade. Ja, det låter billigt. Ja, det är ju billigt också. Mm. Men, och skälet, det främsta skälet är ju att man ser konkurrensen från Kina, då, från kinesiska biltillverkare. Mm. Inte bara i Kina, utan även att de kommer till Europa då och ska konkurrera ut Volkswagens märken här. Mm. Sen har ju Volkswagen ungefär 40% av omsättning i Kina. Och även där utmanas man ju då, kraftfullt av de inhemska tillverkarna. Men det är 100% elbilar som gäller då? Nu är det elbilar som gäller. Mm. Men om man kollar på exempel Volkswagens 9-månadersrapport här, så är det ungefär 10% av försäljningen är då elbilar. Så att det är fortfarande inte så där jättemycket. Men man kan då, om man kollar lite på värderingen här, 3,5 då är ju enormt lågt. Snittvärderingen brukar vara P15 ungefär på de här börserna. Mm. Och samtidigt så äger ju Volkswagen väldigt fina märken. De äger till exempel 75% fortfarande av Porsche, som i sin tur värderas till över 30 miljarder euro. Och hela Volkswagen värderas till ungefär 50 miljarder euro nu. Och sen i 100% äger de Lamborghini och Ducati. De har Maserati. De har ju massa väldigt fina lyxvarumärken. Plus då att de har det egna varumärket Volkswagen då, och Skoda och Audi. Så frågan är om det inte ändå är för lågt det där. Jag skulle nog tycka att det börjar närma sig ett bra köpläge i Volkswagen faktiskt. Mm. På P3,5, även med konkurrensen från Kina då. Marknaden har varit lite väl lite hård. Väl tuff faktiskt. Ja. Ja, men kanske köpläge där helt enkelt. Mm. Vi ska ta avsluta med den tyska försvarskoncernen Rheinmetall. Det är kanske inte alla känner till. Det är inte ett hårdrocksband, utan det är... Nej, det kan man ju faktiskt tro. Ja. Nej, men det intressanta med Rheinmetall är ju att det är lite samma story som i Sverige och Saab kanske egentligen. Att det här är ett försvarskonglomerat mm. som...
gynnas då av den här återupprustningen i Tyskland. Och det är lite samma, man blir tagen på sängen av den ryska invasionen av Ukraina och har gjort då massiva investeringar. Dels för att komma upp då i NATOs 2%-mål. Och utöver det satsa ännu mer, så att säga, för att man hade nedrustat så pass mycket. Mm. Och det här är ju en effekt som... Rheinmetall har ju framförallt nästan 70% av omsättningen i Europa. Då. Och det är framförallt i Europa man har rustat ner så mycket. Så att när fler och fler länder ska... När alla länder ska komma upp till 2%-målet, då kommer det här bolaget fortsatt att gynnas. Och man producerar då... Man har ju framförallt mycket trupptransportfordon. Man producerar kanonen till Leopard 2-stridsvagnen, som är då tyska försvarets huvudstridsvagn och även svenska försvarets. Luftvärnssystem och kustbrutna och automatvapen också. Så att man finns ju i många delar av försvarsindustrin. Mm. Och aktien har gått jättebra, men fortfarande inte någon jättehög värdering, ska jag säga. Mm. Lite samma case som Saab, eller i Sverige. Mm. Även med lite olika försvarsgrenar då, så att säga, man finns inom. Just det. Ska vi ta och försöka sammanfatta lite grann då? Är det läge att investera i den franska och tyska marknaden generellt och kanske i de här bolagen i synnerhet? Vissa av dem i alla fall. Jag skulle säga att LVM har ju kommit ner ganska mycket nu. Så att är man långsiktig i LVM så är det absolut ett bolag man ska kan köpa in sig på. Mm. Man ska inte... Det vet vi inte om det är botten här, men de här varumärkena har ju enormt säkra vallgravar. Så att det är ingen som bara kan kopiera av det här och sluta. Så på lång sikt är LVM jätteintressant. Münchner Rück Versicherungsgesellschaft är också en sån utdelningsaktie som man kan förmodligen ha under de kommande 100 åren. Och även AXA är ett sånt bolag. Och Volkswagen skulle då i så fall vara, om man inte tror på att kinesiska biltillverkare ska slå ut den europeiska bilindustrin. För i princip handlas det som om den kineserna skulle lyckas slå ut den europeiska bilindustrin. Så att ett bottenfiske i Volkswagen. Mm. Mm. Ja, spännande tips från Europa där. Mm. Mm. Superkul att du ville komma hit och berätta om det. Ja, men jättekul att vara här. Carl Lantz från Placera. Mm. Tack. Och tack till dig som har tittat på EFN Marknad. Glöm inte att följa vår YouTube-kanal och ge oss en tumme upp för avsnittet om du gillade det. Vi ses igen nästa gång. Ha det fint till dess. Hej då!